är att vi står upp för våra åsikter, för våra värderingar. Det viktigaste är att vi stödjer varandra när vi blir utsatta. Det viktiga är att vi anmäler, vi vågar stå där och säga precis som vi tänker. Vi måste visa att det är människor bakom, det är inte någon vänsterextremist som blev hotad. Det är inte någon konstnär anonym, det är en person. Och den, så fort vi blir personifierade inför de andra, då tror jag är möjlighet för allmänheten att identifiera sig med oss och stödja oss större. Och jag ska avsluta med att säga att det som är läskigast av allt är att min pappa, som är född 1921 i Tyskland, som levde till 1938 under Hitlers regim och flydde från där till Palestina. När han berättar om de glåpord som han fick emot sig, det är exakt samma. Det är exakt samma. Det är kulturmarxist, det är jude, det är parasit och så vidare. Och det är det som gör mig rädd. Att det finns igen. Att det är metamorfos som kom igen och igen. Och det är det som vi måste alltså akta oss. Att vi inte låter det för stort spelrum. Tack. Hej. Oj, vad jobbigt att vara här tycker jag, hörni. Inget roligt att vi sitter och pratar om så här tråkiga saker en sån här vacker lördag. Jag hatar egentligen att prata om det här för att jag gör allt jag kan för att spela Allan. Jag gör allt jag kan för att spela att jag är tuff och glad. Och jag gör allt jag kan för att inte låtsas om alla de här hoten och hatet och trakasserierna och att låtsas att de inte biter på mig. Och när jag känner mig för rädd eller för svag, då påminner jag mig bara om min morfar som blev skjuten av nazisterna under andra världskriget. Och jag blir påmind om min farfar som sannolikt strimlade sönder av en granat under samma världskrig. Och jag tänker på Politkovskaja och Saviano och Salman Rushdie, och jag tänker på alla de kämpande konstnärer och journalister och författare i länder där liv och död står på spel varje dag, och jag försöker trösta mig och samtidigt försöka lära min dotter, hon är 6 år gammal. Hon öppnar aldrig dörren när det ringer. Hon är 6 år gammal och hon vet att hemma hos oss så har vi barrikaderat. Mina kompisar kallar mitt hem för Fort Knox. Jag har ingen arbetsgivare. Det är jag själv som har hittat på en massa säkerhetsanordningar. Jag har ingen chef jag kan ringa och be om lite tröst. Så jag har hittat på en massa egna grejer och försvarsmekanismer. Så Melina, hon vet mycket väl att när det ringer på dörren, då går man inte alldeles för nära, utan man står 2 meter ifrån och frågar vem det är. Jag firade Solna bibliotek när de firade 100-årsjubileum. Jag kom dit och jag hade en sån här glad dag. Och jag skulle tala om mitt författarskap, och bland annat skulle jag tala om min bok Bortom mammas gata, som väldigt mycket handlar om hot. Och de värsta hoten då 1998, när nazister stod utanför min dörr. Det visade sig att det var en journalist som hade suttit i möten och lovat de här nazisterna pengar. En nazistisk terrororganisation som den kallades, som senare mördade Björn Söderberg, syndikalisten. Det var så intressant på den tiden, för jag fick mordhot från dag ett. Det stod tydliga instruktioner om att man skulle krossa mina knäskålar när jag gick av i Karlavägen och gick till Sveriges Television. Det stod att man skulle ta en tång och klippa av min tunga. Men för svenska medier var jag bara en invandrartjej. Och hoten mot mig var inga hot mot den svenska demokratin. Hoten mot mig och andra blattar blev ett hot mot den svenska demokratin. Första gången en svensk journalist blev hotad.
Det finns skillnad på offer och offer. När jag hamnade i rättegångar i tingsrätt och hovrätt och högsta domstol med nazisterna och med den här journalisten, då slöt hela journalistförbundet upp bakom journalisten som hade varit med och riggat hoten. För jag var inte en av dem. Jag var inte en kollega. Jag var en invandrartjej. Och som sådan, och som sån som vågar tala om de här sakerna, då får man skylla sig själv. Det är ungefär som de här flickorna som blev våldtagna och får frågor om de kanske inte var lite för provocerande klädda. Och jag minns en kväll när jag ringde polisen och det kom hem två skitsnygga poliser. Och de sa, vi vet inte vad vi ska göra, men har du en stor sko? Hur stor? Ja, typ storlek 45. Nej, jag har 37. Ja, vi behöver en stor sko för då kan vi lägga den i din brevlåda för de här grupperna är så bra på brandbomber. De kan bara slänga ner något här i din brevlåda. Och kan du maskera dig på stan? Och nu tillbaka till 100-årsjubileet av Solna. Då har jag med mig min dotter, jag står och talar. Det är en fantastisk samling människor, precis som ni som har vikt en stund av sina liv för att lyssna. Och Melina springer bort och hon är på andra våningen, jag vet inte vad. Och de säger på bibblan, ta det lugnt, ingen fara. En vecka senare, en lördag eftermiddag, är det någon som öppnar min brevlåda och skickar en nazistisk tidning med fruktansvärda bilder på mig, där jag grimaserar på scen. Och det stod så hemska saker. Och det stod att de kommer följa mig hela våren och allting. Och ni vet, jag tänker inte på att det satt en nazist som fotograferade mig där. För att om jag ska vara riktigt ärlig så brukar jag vara rädd. Vart jag än kommer och ser blonda människor så blir jag rädd. Framförallt snaggade blonda stora killar väcker mina misstankar. Och det är hemskt, men så är det. Det värsta det var att jag hade med mitt barn. Och jag var så trygg att jag lät henne leka och försvinna runt där på det här fantastiska biblioteket. Det värsta med hoten, det är självcensuren. Om ni visste hur jag har lärt mig att tiga. Jag har tigit så länge om så mycket. Ibland har jag tigit för att det har varit karantänregler. Och man kan inte ens längre tala om rasister. För att då kan vissa partier känna sig utpekade. Och jag har tigit och jag har skrivit krönikor om orkidéer. Ni förstår. Helt. Jag har verkligen tänkt och funderat och försökt komma på ämnen som inte skulle väcka vrede hos någon endaste människa. Och jag tänkte, orkidéer. Det kan väl ändå inte finnas en människa som blir provocerad av att jag skriver om min kärlek för orkidéer. Och jag skrev om orkidéerna. Jag skrev om hur de frodas bäst och vilket klimat de trivs i. Och direkt fick jag hatbrev. Att det här var propaganda. Så att det är bara att ge upp. Jag har varit med lite för länge. Jag har sett väldigt mycket hända när det handlar om hoten och haten och trakasserierna. Det har bara blivit värre. Men jag kan bara säga att det är bara att ge upp när det gäller tigandet. För man kommer aldrig någonsin, det räcker med att jag säger god jul, så kan jag garantera det någon som vill döda mig. Och då kan det vara så här: god jul, kom inte hit och förstör den svenska julen, jävla blatte, hora, zigenar, fitta, jude, svin. En morgon jag gjorde Ring P1, då säger jag god morgon. Tänkte bara läsa lite mejl här, dagens första mejl. God morgon, jude, svin. Så läste jag exakt det första mejlet jag fick för dagen. Folk kunde inte tro att det var sant. Jag har jättemycket att berätta. Jag ska inte göra det. Jag ska bara säga att jag har lyckats dra på mig även mitt andra hemlands hat. Nämligen Gyllene Gryning. Och ni vet, där sitter Gyllene Gryning och örfilar en kvinnlig journalist och parlamentariker direkt sen morgon-tv. Och när jag skrev min bok Kaos, det dröjde inte länge innan de fick veta vad jag hade skrivit. Så därifrån kom hoten också. Och plötsligt så spårade jag ett samarbete ifrån de här hoten. För på min fritid, eftersom jag har så mycket fritid, så brukar jag leka privatdetektiv.
Så då spårade jag det här hotet själv via på nätet och hittade svenska nazister som samarbetar med grekiska nazister. Och jag hittade dem och jag hittade bilder på dem, svartklädda och med vapen. Och jag hittade deras samtal på Facebook. Och jag gick till polisen och sa, det är de här som hotar mig. Det här är deras adress i Hässelby. Det här är de från Grekland. Det här är deras samtal. Jag hade allt material klart. Det lades ner. Så det jag gör, det är att jag försöker fimpa så mycket som möjligt. Jag försöker förtränga så mycket jag kan. Jag tillhör de som raderar. Till skillnad från vad jag gjorde på 90-talet. Då samlade jag alltid pärmar som jag har på min vind. Och de pärmarna heter svenska brev. Men det har jag slutat med nu, för jag blir bara ledsen. Jag är i alla fall otroligt glad, det är det sista jag ska säga. Jag är otroligt glad att det är så många som är här. Och jag är otroligt glad och tacksam att det finns människor. Och ni är några av dem som står upp och som vågar formulera, som vågar höja rösten. Och som vågar trotsa det här mörkret och den här skrämselpropagandan och allt detta. Jag är så oerhört glad och jag är oerhört privilegierad av att jag faktiskt fortfarande har arenor som denna, en scen där jag kan få berätta om detta. Men det är ändå så att jag tycker inte vi ska prata för mycket om det här, för att jag känner mig otroligt ynklig när jag står och snackar om sånt här. Jag tycker att det är mycket bättre att vi försöker spela Allan. Att det här inte tar på oss. Att vi är mycket, mycket gladare. För att det finns faktiskt en enorm glädje och kärlek och lust i att faktiskt kämpa för yttrandefrihet, för rättvisa, för demokrati och för kärlek och för allas lika rätt till det här samhället, till den här världen. Tack så mycket. Jag är en sån där som ofta försöker att se det humoristiska i även saker som kanske inte är så kul. Jag har gjort 7 nya verk här, men jag skulle behöva kanske 5 frivilliga. Man kan få några händer. Jag tycker du vill vara frivillig. Hej. Du kan få välja ett av mina brev här och läsa upp. Det blir så många konstiga lager av ironi när jag ska läsa upp dem här själv. Så jag tänker att det är liksom kanske lite bättre om. Tack så jättemycket. Vågar du? Jag vågar inte ens fråga dig. Jag trodde att det blev för mycket. Okej, men... Du låter dig börja. You are a racist pig. You continue to spread bigotry and hate, and I know that you will have to answer to this sooner than you think, whether you know it or not. Then comes judgment, Anita Koopen. Du kan få behålla det som ett minne och souvenir, så har du det. You are the shame of our people. You will not sleep in peace. You are a real Negro. Tja, har vi setts förut? Kanske på tjänsteresan i Ghana? Loppe. Tjänsteresan i Ghana. You are fucking disgusting. You are no artist. You are self-hating black Nazi and you should probably go kill yourself since you have no love of self anyway. Quite frankly, I'm surprised you have the time to create this bullshit. I mean, with all the white cock that gets stuffed into your wicked mouth daily, I hope your mother and father are ashamed of you. Not only have you been ass-raped, but clearly you have also been mind-fucked as well. Maurice Marquis Miles Mansa. Jag kan läsa en till medan vi får kanske 3 stycken till frivilliga för att läsa. Vill du läsa en? Ja, vad gulligt. Och titta.
Sandhaydam shocked that you will do this. You must have come out of a white woman and hate the fact that you are a black man. You are dispensable and could never have cloned this in New York City. Create suicide. Sharon Isaac. On behalf of my race, fuck you, Makode, or whatever your name is. Kevin Ferrari Mame. Jag har ett gulligt brev till här som någon kan få läsa upp. Annars kan jag läsa det här. Alltså, jag har ju blivit liksom jagad och slagen och sånt där också, men det är liksom inte så kul att, alltså, ska man säga. Det är ju, alltså en gång i tiden så blev jag jagad av nazister. Nu är det så att typ folk som definierar sig som sverigedemokrater kommer fram och dunkar mig i ryggen och typ säger att jag är en god kille, vilket också är väldigt udda. Det här är en kvinna som heter, som ja, kallar sig för Your Elder Hashana. My son, your ambition didn't rise you any higher, only to into competition with your white fellows for trifles by teaching whites that the black face is looked at and cursed, and that your struggles to change these conditions is hopeless. Your art displayed the worst sort of unconscious lynching towards our people. I forgive you, my son, by wanting to make something and nothing out of yourself through the despite of our people. Real education of social justice means to inspire people to live more abundantly, to learn to begin with life as they find it and make it better in love, peace and equality. You exhibited, your exhibition embraced and condoned brutality towards the feminine energy that nurtured us all into existence, disrespected your ancestors who sacrificed their lives for your soul to be present in the name, expressing her spirit through Makode Ailinde, wounding again our great Mother Earth in your inconsiderate display of the tyranny and the blood of our people with their soils. This act is dishonorable in the spirit of life and God. Alltså det är, hoten är liksom, eller breven är ganska olika. Det kan ta väldigt lång tid för mig att läsa min mail. Men såna här mail från direkta, alltså såna som bara skriver sig olika sätt och ska stycka mig på och sånt. Det är liksom, jag vet inte, alltså så länge det är sådär på engelska och så, att jag försöker skaka av mig helt enkelt. Och det är väldigt svårt att få mig att hålla käften. Jag tror det var allt för mig som jag bara säger, nu kan ni få ställa frågor. Tack. Hej, jag heter Elisabeth Olsson Wallin. Jag gjorde en utställning för många år sedan som hette Ecce Homo. Jag vet inte om ni kommer ihåg den, men det var Jesus tillsammans med transpersoner och homosexuella. Och det var 12 bilder som var ja, som mina, ska vi säga, mina vuxna söndagsskoleplanscher, som, eller mina barndoms söndagsskoleplanscher som jag hade tolkat om till de vuxna, för mina vänner hade dött i AIDS. Och det var väldigt stigmatisering i Sverige. Eftersom jag har varit lesbisk så har jag varit med om nazister ganska länge. Jag födde i en liten stad som heter Skara. Och då åkte man till Göteborg. Man tog bussen dit. Och en gång i kvartalet så hade de fester i Göteborg på kårhuset. För homosexuella och transpersoner. Och där lärde vi oss tidigt, eller många gånger så blev det bombhotat eller nazister sprang in och vi fick lära oss att springa ut och skydda oss. Sen så är jag lite sådär tyvärr van vid att högerextrema har, tack snälla, hotat. Och när jag gjorde Ecce Homo då så var jag ju ganska oerfaren. Jag hade inte gjort utställningar, jag hade bara varit
vanlig fotograf som jobbar för kommunalarbetaren och Göteborgsposten och så. Men varje gång jag visade bilder så var man tvungen att i då 98 att ta dit polisen och gå igenom med bombhundar innan bilderna skulle visas. För det var hela tiden bombhot. Och jag blev hotad till livet. På den tiden så var ju inte det, vad ska vi säga, det var inte så vanligt att konstutställningar kanske just på slutet av 90-talet där blev så mycket rabalder. Sen fanns ju inte nätet på den tiden, så att ofta så fick man ju hoten skrivna hem eller telefonsamtal. Så det har ju förändrats väldigt mycket. Men någonting som jag kan känna, det är att det är en förändring från 1998 och idag. Och det är inte bara att det är lättare att hota en konstnär eller en författare eller musiker för att det finns internet, utan det är en rädsla över hela samhället. En rädsla, vad ska vi säga, 1998 gjorde Ecce Homo, så stod alla museum och sa, det är klart vi ska visa. Det här är viktigt. Det här är liksom den debatt vi behöver. Och kyrkan öppnade sina dörrar och visade bildspel med Ecce Homo. Idag så är det mycket, mycket försiktigare att få visa bilder. Mycket, mycket försiktigare. Det finns inte den där entusiasmen bland museerna. Det är klart vi ska visa det här. Utan det är mer liksom, det kanske inte är bra. Vi har ju en sponsor här som kanske tycker att det är lite jobbigt med det där. Eller vi är rädda för hot. Eller det kostar för mycket. Den förändringen kan jag se som väldigt otäck faktiskt. Och det kommer smygande så jag nästan inte märker. Utan under de här åren sedan 1998 så har jag förändrats. Och kommer bara på det ibland. Ja, men nu är det faktiskt mycket svårare att visa bilder eller konstverk som är för många eller för några bara provocerande. Jag gjorde en utställning sedan 2006 som heter In Hate We Trust, som handlar om hatbrott mot transpersoner och homosexuella och bisexuella. Och där började jag ta upp de här ämnena. Och det började med att det var en pastor som hade haft en hatpredikan i Borgholm om att homosexualitet var en cancersvulst på samhällskroppen. Precis som man sa, den retorik som man hade på andra världskriget. Att judar var ett gift på samhällskroppen och så vidare. Där tyckte jag att det började också förändras väldigt mycket. Sen skulle jag försöka ge mig på det här med satirbilder 2012. Jag var lite upprörd och skulle göra en liten serie på 8 bilder. Jag gjorde Reinfeldt i en symbolisk blöja till exempel. Jag gjorde Carl Bildt som stod i Rosenbad med olja som rann ut för handen framför en presskonferens. Och så råkade jag göra en bild om kungahuset där drottningen skurar ett hakors i golvet. Då eskalerade någonting som jag aldrig varit med om. Aldrig i hela mitt liv har jag varit med om en sån kraft som öppnade sig ur avgrunden. Och jag var ändå ganska luttrad sen Ecce Homo faktiskt. Att jag kände liksom att där var någonting som var mycket, mycket starkare än att använda Jesus på bild. Och jag måste säga det att efter den bilden som jag gjorde då med de hot jag fick, så har det liksom, vad ska vi säga, jag har fått en liten knock. Jag har liksom fallit och blivit en aning tystare. Och jag har faktiskt inte sedan den bilden gjort en enda arrangerad bild som jag brukar göra, klippa och klistra eller göra Jesus eller göra om odemokratifrågor och så. Utan det, vad jag har gjort efter det, det var en dokumentärbok om Sverige. Och jag försöker hitta kraften hur... Det finns ju massa som händer nu. Massa saker som vi konstnärer vill slåss om. Och liksom göra bilder eller konstverk för att vi ska börja samtala. Men inne i mig så är det precis tyst.
Jag kommer inte, jag vågar inte, eller jag får inte kraften. Så därför känns det jätteskönt att stå här och bara få berätta det faktiskt. Och att jag hoppas att den kommer tillbaka. Och ibland förr i tiden så skämtade jag om att jag skulle göra en utställning med hundar eller orkidéer pratade vi om, hundar eller blommor eller fåglar. Men fick du hot efter kungahusbilden? Efter kungahusbilden så fick, det var då jag fick mest hot tror jag, mer än Ecce Homo faktiskt på ett sätt. Men de säger ju att det är bara muslimerna som är lättstöttande. Royalisterna är helt galna. Royalisterna, nej men det är mycket nazister där också i den röran där. Det är ju ett arv som vi inte tar upp ordentligt, det förflutna. Det här kommer ju forskarna berätta så fint om. Men det var ju därför jag försökte göra den bilden. Den var ju inspirerad av en bok som kom ut som heter Motvilliga monarken. Jag klippte och klistrade precis som de gjorde på 60-70-talet. Då klippte de och gjorde fina collage. Det var det jag försökte göra. Och den här boken Motvilliga monarken som kom ut, den läste jag. Och så hade jag sett en dokumentär på TV4 om nazismen och drottningens pappa och sådär. Och sen så kände jag liksom, oj vad mycket det är som vi inte pratar om. Tänk att vi har inte skurat ut garderoberna ordentligt sedan andra världskriget. Vi har fortfarande nazister kvar i Sverige och de växer upp i nya. Och då kände jag att använda kungen och drottningen var ju ett symbolvärde av Sverige. Att drottningen skurar behöver ju inte betyda att det var bara drottningen som skurar sin historia, utan det är ju våran historia. Alla vår historia. Min och din. Ja, nu tror jag har gått fram till 10 minuter. Jag har inte fått några hot från någon muslim än. Så det var det du kanske frågade. Islam eller muslim. Jag har nämligen gjort bilder, en Jerusalemutställning där polisen i Göteborg trodde att jag hade gjort en Mohammed-karikatyr. Och där plockades det ner en bild, jag vet inte om ni kommer ihåg det, men jag ska inte dra upp allt det här. Men jag rör er nu. Ja. Tack. Jag måste det här betyda att Ola Larsson och du som benade upp här i tre grupper, autonoma, nazister eller vit maktrörelsen, och du måste ju addera royalister. Ja, vi lägger till dem, men de finns inte där. Hej, jag heter Henrik Arnstad och jobbar som fejkhistoriker eller bluffhistoriker. Jag började jobba med frågorna kring nazism, andra världskriget, Sveriges historia under andra världskriget. 2006 så kom jag ut med en bok om Sveriges utrikespolitik under andra världskriget och drabbades genast av mordhot. Jag kommer framförallt ihåg ett mejl där det stod att jag skulle få höra ljudet av kniven som öppnar strupen. Det här berörde mig väldigt djupt, de här otäcka mejlen, så att jag, och breven som det var också, telefonsamtal. Så jag gick ju då i min naivitet till polisen och trodde att det här var olagligt i Sverige att ägna sig åt sådana här verksamhet, särskilt som några av de här personerna var så dumma så de skrev under med sina riktiga namn. Och fick då genast lära mig att det här är fullt lagligt i Sverige. Man får göra så här för att tysta det offentliga samtalet. Inga som helst åtgärder har någonsin riktats angående alla de här mordhoten som jag får. Men någonting som var väldigt typiskt för de här kring åren 2006 och där framåt kring de här mordhoten som jag fick, det var att de var väldigt individuellt olika. Det märktes att det här var skrivet av individer och kanske till och med av knäppskallar som hade liksom idéer och så vidare. Och så hände någonting väldigt dramatiskt och drastiskt runt 2010. Det blev mycket mer intensivt och det märktes att de här hoten blev mycket mer välorganiserade och det låg väldigt mycket arbete bakom alla mordhot och trakasserier och terror och förtal och så vidare som jag utsattes för i mycket, mycket högre grad sen tidigare. Och ibland så blev det så pass otäckt så att jag förstod att jag måste göra någonting. Så då gick jag ut på nätet och googlade fram den billigaste skyddsvästen som man kan köpa. Det är en modellen knivväst.